Hej, nu välkommen till Tegelbruksmuseet i Hebö. Nu ska ni få se lite liten utställning här som Sonja har från en som har kläder som hon visar upp. Som hon har samlat på sig efter åren. Som heter vad heter hon? Gudrun Hudén. Just det heter hon. Gunnel Hudén. Nej, Gudrun. Ja, just det. Ja, nu vet vi det. En hund som hon vill börja med. Och Åse här. Här är han. Han som är ordförande. Inte Åse. Ha? Thomas är det. Thomas. Ja, jag sa fel. Det här är Thomas. Jag sa fel. Ursäkta att ni vill inte fel oss på här sidan. Men det ordnar vi till. Här är kläder. Här är massa kläder. Det är mycket plagg. En hel del här. Jag går runt här. Ja, massor med kläder. Det är fullt. Ja. Här ligger det saker här som ligger på. Här är en liten slagare. En så här hårslagare av sax. Och här ligger det mer kläder. Där. Fullt med kläder. Han ligger där ute spridd. Här var den där utställningen som var sist. När Lena Ekman. Och här sitter en flagg. Och här har vi ett flagg. Lite saker och sånt. Och här står en vevstol. Den har vevats med den vevstolen. Och här är massor med kläder. Fullt överallt. Och här har vi massor med kläder. En hel klädsamling. Fullt med kläder. Ja, det är mycket kläder. En liten väska här. Ja. Så där är det. Så nu säger vi hej då härifrån och hoppas ni tyckte det var roligt att se den här visningen för på lördag fest i Hebo och då ska vi inviga det här och då kommer ni att se ett klipp från invigningen här från på lördag när fest i Hebo börjar. Så nu är välkomna att se det klippet då när ni får se det. Nu får ni se lite hela utställningen här som ska vara på lördag. Så ja, vi säger hej då härifrån och hoppas ni riktigt vill titta på det här från Tegelbruksmuseet, utställningen. Så vi säger hej då härifrån, ha en bra dag, ha en bra dag. Hej då!